Nu startar Tibor. Vi håller alla tummarna för Tibor. Tibor flyger förbi bana 24, cirka 1000 fot. Det ser bra ut. Nu kanske han har fått nerverna under kontroll. Nu kommer Tibor här på en riktigt låg överflygning, bana 24. Vi ser om han har koll på läget. Inte vinglar för mycket. Tibor sjunker, sjunker. Ja, det kan det kanske bli det. Hon lär ju en höger 360 på honom. Ja, som ni hörde, kära tittare, så var det ett plan. Som ett plan fick göra 360 på final för att Tibor flyger så långt. Som. Jag tror inte han tänker landa den här gången heller. Ja, det verkar att du flyger i Kelgiver på bana 24. Då kan det gå till final bana 24. Nej, Tibor drar om. Kelgiver, denna bana. Nu kommer Tibor på fjärde varvet. Sigurd Kalitorer och en landning bana 24. Komma. Nu ska Tibor flyga riktigt lågt, misstänker jag. Hoppas han har koll på vingarna nu. Han flyger långsamt, motorn går på lågvarv. Ser bra ut. Ja, han har bra koll på vingarna, ser ut som. Jag tror att han är mogen för att landa nästa gång han kommer. De andra planen får göra 360 för att undvika honom. För att flyga. Tibor går ner lågt. Och planet ovanför ser Tibor ner då. Han inte tänker landa på Tibor, hoppas jag. Nej, nu går det inte så bra. Nu får han ta och skärpa sig. Skärpa till flygningen lite här. Ser inte riktigt balanserat ut, tycker jag. Så ja. Sakta, sakta i backarna. Försiktigt på spakarna. Svänger final. Ja, snyggt. Bra Tibor. Jävla snyggt Tibor. Grattis, grattis. Det ska vi fira. Det ska vi fira. Kanon Tibor. Det blåser starkt, men rakt i banan. Perfekt. Grattis, grattis Tibor! Gratulerar till premiären! Jag ska flyga hela tiden! Tibor, berätta nu för tittarna på Katastrofnytt hur det här kändes. Upp i luften är det jävligt.